Jag heter Bengt-Göran Olin och är ordförande i Naturskyddsföreningen Timrå. Jag valde Naturskyddsföreningen därför att det är en helt opolitisk organisation som jobbar för miljö och natur. Den har väldigt stor tilltro från övriga grupper i samhället. Den tilltro som Naturskyddsföreningen får ifrån alla partier är inte samma som man kan få stöta på vanligtvis i politiken.